säger man. Nu kommer vi tillbaka till det här vansinniga krigsalliansen. Det här har jag varnat för och jag har ju fått rätt hela vägen, som vanligt, inte för att skryta. Militära styrkor från USA övar i Sverige. De övar allt oftare i Sverige, visar en sammanställning som Dagens Nyheter har gjort. Enligt tidningen har den militära verksamheten mellan länderna ökat och övningarna sker i stort sett varje vecka. Jag har ju sagt det, att USA med NATO kommer att annektera Sverige. Vi blir en lydstat till Amerika. Vi fortsätter, det är sista punkten om det här nu. Diktatoren Magdalena Andersson fick fint globalistpris. Inte min, men statsminister Magdalena Andersson är en av mottagarna av årets Atlantic Council Global Citizen Awards. S-toppen får priset för sina insatser att få in Sverige i NATO. Hon är en krigsgalen... Ja, häring höll jag på att säga med K före. Fruktansvärt. Vi ska inte med i NATO. Punkt slut. Det sista vi ska med. Vi ska inte bli annekterade av USA och bli en lydstat.